Jag gillar traditioner och vanor. Ja. Och en sån är ju Hasaro på onsdagar. Ja, det mm. är en vana som alltid är lika intressant. Välkommen hit, Hasaro. Mm, vilken trevlig inledning. Ja. <laughs> Hör du? Vad heter det? Vad ska det handla om idag? Ja, lite, lite allt möjligt kan jag säga. Men jag tänkte vi börja titta lite på veckan som har gått. För att det har varit ja. en intressant vecka. Ni kommer ihåg Vincent Vincent som vi pratade om förra ja. året. notorisk. Ja, Jag vill inte kalla honom så här. Nej, för det var så gulligt. Jag, du? Ja, Då ska man ju ha en viss skärm. Mm. Uh, han är i alla fall gripen. Han har ju hållit på sedan ja. 60-talet. Ut och in, ut och in. Och den här gången ringde han gjorde inte det Men han gjorde inte Nej, han det. Han. Alltid okay. göra det. Mm. Eh, Mona Salin erkände mm. brott igår. Eh, osant intygande i tre fall. Och Hennes livvakt erkände eh, bruk av osant urkund, säga att han har använt de här osanna intygandena för sin egen vinnings skull. De erkände båda två igår, och det gjorde de för att de skulle få ett straffförläggande hoppas de på. Det vill säga bara, de erkänner, att de får böter, mm. så är saken i världen så blir det ingen rättegång. Varför kommer ja. det nu? För Det har ju, det har ju varit... Det har ju Jag tror idag, att det är här. så här att polisutredningen är klar. De har fått tagit del av den och insett att mm, det här blir nog svårt att trocklas ur och så vill de inte ha den här rättegången. Nej. Därför gör de det här. Det kan bli rättegången då Det är inte liksom per definition det är så, att, så nej, Men förmodligen inte. Med all sannolikhet ingen rättegång. Och sen så har vi då Arboga där ytterligare tre personer greps förra veckan. Två släpptes men en är häktad. Så att nu sitter det tre personer sammanlagt häktade här. det här Det börjar liksom svälla. Det börjar bli lite stort. Jag tänkte vi skulle kolla lite närmare på exakt vad som har hänt. En sammanfattning. Mm. Mm. Det började ju då, eller den som är, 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 är i centrum det är den här kvinnan, 41 år, som eh, har tidigare haft ett flyktingboende som stängdes efter en eh, inspektion. där det var massa saker som inte var, funkade, så det stängdes. Eh, hon har också bland annat blivit anklagad för sexbrott, utnyttjat pojkar på fly sig flyktingboende och hotat dem om de eh, skulle gå vidare och prata om det här. vilket de ändå gjorde. Och det i, ledde till att de blev misshandlade. och Nu börjar man misstänka att det kanske är kvinnan som den bakom misshandeln. också, av de här pojkarna. Mm. Eh, Det första som hände då i den här härvan vi pratar om nu, det var augusti 2015. det var ju Kvinnans som hittades drunknad på hennes föräldrars sommarställe. Och hon hade precis tagit en livförsäkring på honom utan hans vetskap vilket gjorde att försäkringsbolaget började reagera mm. och utreda det här. Teorin då är att han skulle ha blivit förgiftad och lag lagd i vattnet. Eh, som jag förstår det så finns det inga tekniska bevis på att han har blivit förgiftad. Att den andra obduktionen av hans kropp som gjordes inte gav eh, några bevis för det. Men det är fortfarande teorin. Och de som greps då förra veckan är släktingar till den här kvinnan. Eh, två av dem släpptes, eh, men en blev alltså häktad. Sen gick som, det, skulle, så, som skulle ha hjälpt henne skulle med det här, ha hjälpt här då? Det är tanken då, är misstanken. Den här historien är så oh. osannolik. Så att man, den är osannolik. Man oh. inte du... Bara det här... I osannolikhet, ja. nu har ja. berättat. Men året efter så händer då detta att föräldrarna, hennes föräldrar blir angripna i samma stuga. Eh, pappan dör ju, mamman blir svårt skadad. Och eh, nu har den 18-åring som hon hade förhållande med erkänt. Att han har utfört det här dådet på hennes uppdrag, Herregud. säger han. Så att här säger man då att bevisningen är god i det här fallet. Mm. I det andra fallet, så de jag pratar med säger att bevisningen är god. Men jag är inte fullt lika Nej. övertygad om det. Det känns som att det här kan bli förmål för en bok eller vad som helst. Finns det någon äh, rättspsykisk undersökning gjord på kvinnor? Ja, i som handel? inte. Alltså, jag tror att det du menar med rättspsykisk undersökning är inte riktigt vad man juridiskt menar med rättspsykisk okay, undersökning. Okej, finns det någon undersökning av Är hon av knäpp hennes... i Tildes Ja, det tror jag att hon är. Men är hon så knäpp att, hon, att det skulle påverka något straff? Nej, det, det är hon inte. Nej, okej. Mm. Ja, ja, otroligt många trådar att dra i otroligt den där storyn. Ja. Rättegången lär börja inom någon månad eller en och en halv kanske. Eller så där. Det kommer att bli kanske den mest bevakade rättegången någonsin i Sverige, tror jag. Mm. Mm.